Hej, Erik här. Välkommen tillbaka till kanalen. Hur kunde Carl Bildt veta vad som möjligen var orsaken till katastrofen innan vraket ens hade hittats? Den frågan är många som har ställt sig genom åren. I den här videon tänkte jag gå igenom Bildts förehavanden under den 28 september 1994, alltså dagen efter katastrofen. Informationen kommer från analysgruppens rapport, minnesanteckningar från intervjuer och rapporten Estonia i nyheterna. Allt material finns tillgängligt på Estonia-samlingen. Men vi börjar på natten den 28 september 1994. Klockan 01.31 onsdagen den 28 september 1994 går TT ut med ett brådskande nyhetstelegram och det låter så här. Färjan Estonia befaras ha sjunkit. Klockan 01.59 går en TT-flash ut som lyder Estonia sjunken. Och kort därefter går nyheten ut i P3 och P4. Informationen som TT har, den kommer från sjöräddningen i Åbo. I Rosenbad i Stockholm pågår en avtackningsfest för den borgerliga regeringen och där finns bland annat Carl Bildt. När han är på väg att lämna festen nås han av nyheten om att en färja har förlist i Östersjön. Carl Bildt har omedelbart kontakt med TT, polisens sambandscentral och även med sjöräddningscentralen. Från den svenska sjöräddningscentralen får han veta på ett ungefär hur många som fanns ombord. Han får även info om räddningsinsatser och väder på olycksplatsen. Klockan 03 på morgonen hålls ett möte med bland annat Mats Odell, dåvarande kommunikationsminister. På det mötet pratar man bland annat om hur en haveriutredning borde gå till. Anledningen till att man gör det beror på att man undviker att en utredning görs utan att svenska experter får insyn i arbetet. Det var så det hade blivit när olyckan med Jan Hevelius skulle utredas. På morgonen enas Sverige, Finland och Estland preliminärt om att utredningen ska ledas av esterna men att Sverige och Finland ska bistå. Grunden för JAIC är då lagd kan man säga. En detalj som kan vara intressant att veta är att Andy Meister, som var kommissionens första ordförande och kommunikationsminister i Estland, frågar Mats Odell om inte han ska sitta med i kommissionen. För Odell är det helt otänkbart eftersom Sverige har en egen haverikommission som ägnar sig åt sådana här frågor. Men i Estland fanns ingen liknande myndighet hösten 1994. Under morgonen kontaktar Bildt Finlands och Estlands statsministrar och det bestäms att man ska träffas i Åbo för att kunna träffa överlevande som har förts dit. Och under ett extra regeringssammanträde beslutas då officiellt att statens haverikommission ska biträda utredningen av haveriet. Runt klockan 12 flyger Carl Bildt till Åbo. Med finns Emil Svensson och Jonas Hafström. Emil Svensson var kommendör och hade jobbat med Jan Hevelius-förlisningen året innan. Jonas Hafström arbetade med Bildt på kansliet på statsrådsberedningen. Under flygresan kommer en ny TT-flash och den handlar om att biluckorna på färjan var öppna eller att en av luckorna i fören var inte stängda. Det forsade vatten upp till vaden på mig och sedan började båten kränga, berättade besättningsmannen för TT. Klockan 13 visades en intervju med Henrik Sillasti på TV och där säger han att vatten forsade in genom den främre luckan där bilarna kör in. Så att vatten hade kommit in genom fören på något sätt var alltså känt ett halvt dygn efter olyckan. De tre statsministerna får en genomgång av läget för räddningen och sedan har de enskilda överläggningar. Då får Bildt information om att bogvisiret hade gått upp. Mart Laar, den estniska statsministern, pratar med de tre från maskinkontrollrummet och de berättar om en våg som underifrån lyfte bogporten. Samtliga tre överlevande från maskinkontrollrummet säger senare i sina polisförhör att Estonia saknade bogvisiret när hon sjönk. Deras berättelse som förs vidare av Mart Laar om att en våg lyfte bogporten underifrån är intressant. Ingen av dem kan från sin position i maskinkontrollrummet ha sett bogvisiret. Förmodligen har de dragit slutsatsen att vågen har öppnat visiret. De kände ju till fartygets konstruktion väl och i boken Estonia berättelse om en tragedi sidan 154 finns ett citat från Margus Troy. Det lyder, hon måste ha tappat bogvisiret. Och det ska ha uttalats när Margus Troy och Hannes Kadak tittade på monitorn och såg hur vatten strömmade in på bildäcket. Men det citatet finns mig veteligen inte med i något av polisförhören. Men efter att man hade träffat de överlevande ordnas en hastig presskonferens. Carl Bildt får en fråga som löd så här. Om det skulle visa sig väldigt svårt att bärga färjan, hur stora ansträngningar anser du att man bör göra för att bärga vraket? Carl Bildt svarar. Jag anser att vi måste göra mycket stora ansträngningar för att bärga de omkomna.
vilket av hänsyn till inte minst de anhöriga är något som jag ser som mycket, mycket viktigt. Och vi har diskuterat hur det arbetet ska inledas. Att han svarar som han gör beror på att han har fått rådet av bland annat Emil Svensson att inte lova att fartyget skulle bärgas men att kropparna skulle tas om hand. Och Emil Svensson hade som sagt erfarenhet från Jan Evelius och hur de anhöriga hade reagerat då. Under sin tid i Åbo fick Bildt en fråga om vad som kunde vara orsaken till förlisningen, att det hade pratats om öppna luckor. Han svarar att det kan han inte svara på, utan det ska en haverikommission utreda och ge svar på. Efter presskonferensen, innan de går på flyget till Stockholm, ringer Bildt till Mats Odell och berättar det han har fått höra. Han anser att bogvisiret var orsaken till haveriet och att det måste handla om ett konstruktionsfel. Bildt ville att Odell skulle kolla med Sjöfartsverket om det fanns andra fartyg med samma konstruktion i trafik mellan Finland och Sverige och som skulle ut på havet inom kort. Både Bildt och Odell var tagna av uppgifterna som Mart Lahr hade gett, alltså det som de överlevande besättningsmännen hade sagt. Och det är förmodligen det här samtalet och uttalandet av Bildt till Mats Odell om konstruktionsfel som har fått fäste hos många som anser att Bildt lanserade teorin om att bogvisiret hade fallit av som orsak till förlisningen innan vraket ens hade hittats. Det handlade alltså om att Bildt tog stort intryck av informationen från Mart Lahr. Jag har inte lyckats hitta någon information som pekar på att Bildt offentligt på presskonferensen i Åbo skulle ha sagt att orsaken till haveriet var ett felkonstruerat bogvisir. Jag har varit i kontakt med Elisabeth Höglund som var där och bevakade och hon säger att Bildt aldrig gjorde något sådant uttalande offentligt. Jag har även försökt få ut bildmaterial från presskonferensen men inte lyckats tyvärr. Och jag har även letat runt på flera finska sidor men inte hittat något där heller. Samtalet kan enligt mig tolkas som att Bildt kände en oro eftersom andra fartyg i Finlandstrafiken var konstruerade på samma sätt och han ansåg att något behövde göras omedelbart för att inte en liknande olycka skulle inträffa. Men det kan helt klart uppfattas som att han föregick hela utredningen och det gjorde han väl kanske på ett sätt. Det uppstod också ett visst missnöje hos Sjöfartsverket som ansåg att Bildt inte borde lägga sig i verkets arbete. Men efter samtalet med Mats Odell åkte Bildt tillbaka till Stockholm för flera sammanträden. Och det var en sammanfattning av Carl Bildts dag, alltså dagen efter katastrofen. Men för att sammanfatta det här då, man kan väl säga att Bildt inte var den enda dagen efter katastrofen som hade hört talas om detta om bogvisiret som möjlig orsak till haveriet. Egentligen kan man väl säga att Mart Lahr var den första som uttalade det då, förutom besättningsmännen. Att sedan Bildt tolkade det som ett konstruktionsfel var kanske naturligt just då, ett bogvisir ska väl inte bara kunna ramla av. Söndagen efter, alltså den 2 oktober, så konstaterar man att bogvisiret saknas när man filmar vraket för första gången. Men det var allt som jag tänkte jag skulle gå igenom idag. Jag rekommenderar verkligen att du läser analysgruppens rapport om du vill veta mer vad som hände dagarna efter katastrofen. Lämna gärna en kommentar om dina tankar om det jag precis har pratat om. Och har du något klipp eller ljudupptagning där Bildt offentligt säger att bogvisiret var orsaken i katastrofen och att det berodde på ett konstruktionsfel, hör gärna av dig till mig via Instagram till exempel eller med en kommentar här under. Det skulle vara väldigt intressant att se det klippet, om det nu finns. Men tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Ha det så gott. Hejdå.